mästerskapen i frisbee fortsatte i Örebro idag med diskgolf där svensken Mats Bengtsson är regerande Europamästare. Som framgår av namnet påminner den här grenen om vanlig golf. Man spelar till exempel på en 18-hålsbana, ett tiotal diskar av olika storlek används och banan har också ett idealresultat eller par som man säger inom golfen. Det kommer strax. Det här är korgen som motsvarar golfhålet. Mark Bäckman från Ängelholm befinner sig bakom busken 50-60 meter från hål. Han måste kasta runt busken. Och gör det, men för långt. Noggrann koncentration. Det är 12 meter till korgen. Hur blåser vinden? Mark Bäckman blev dagens positiva svenska överraskning. Gick banan tre kast under idealresultatet och det leder han på. Även om den här putten inte lyckades. Mats Bengtsson från Ystad, regerande Europamästaren, kastar ut på sjätte hålet. Det är 100 meter. Och så inspelet då, som blir bra. Och Mats har inga svårigheter att sänka 2-metersputten och klarar hålet på tre kast som han ska. Mikael Belajev från Stockholm visar på 16:e hålet ett kast som blir allt vanligare, en så kallad roller. Det vill säga man rullar frisbeen för att undvika träkronor och andra vanskligheter. Mats Bengtsson gör sig klar för inspel på samma hål. Bra inspel igen och Mats sänker putten från 5 meter. Och Mats som hade problem med några puttar tidigare har kommit igång. Det här utkastet på 17:e hålet 83 meter lämnar ju inte mycket i övrigt att önska. Och Mats har skaffat sig en birdie putt, det vill säga han kan klara hålet ett kast under idealresultatet. Han gör det och är fortfarande med i toppen. Gör om det där om ni kan. Tävlingarna avslutas på lördag och då vet vi om Mats Bengtsson får behålla Europamästartiteln eller inte. Imorgon blir det mer sport förstås, då ses vi igen klockan 22. God kväll.